Se me han venido a Valles con Volvo. Se lo son. Un lobby de diesel. Ja, ja, men, ni kan, det visste Sandin att en bra buss, det var bra den gången. Jag fick inte hemma lite, 46-13. Det var inte länge sedan, det var inte så ofta man. Inte länge sedan man såg den. Det var inte länge sedan, men den här bussen var inte här. Jag hade aldrig framfört det, så var det. Men den är ju så fin den här bussen. Titta vad den är fin. Den är ju motorn. Jag kan inte knära lite, men den funkar. Det låter som 32-25, och sen var en buss som går på den här Amman-bussen i Stockholm. Rå. Nej, inte riktigt. Fan, det var en dieselmotor som man sprintade med miljö i. Det är svårt att se, för det är totalt, det är riktigt skitmörkt här, så det är svårt att se.